Just det, jag är fan fredag. Ja, hej och välkomna till Fabulous Friday with the Turbos. här är en helt ny serie. Den kommer komma varannan fredag. Och det kommer vara med både mig och de andra i Turbofin. Och idag ska vi laga mat! Här är köket. Och här är min medhjälpare. Alif! Och idag ska vi laga Billys pärlpizza. Direkt från... Vi ska laga en helt vanlig snö med ost och skinka. Detta bara. Man behöver strössel. Och borgbröd. Vetemjöl. Vaniljsocker. Och honung. Och lite russin. Ifrån kylskåpet då. Vispgrädde. Och ägg. Sen behöver vi också kryddor.